Välkomna tillbaka. Nu ska vi ha en debatt om sjukvården. Här sitter vi i debatthörnan med tre kända debattörer i debattsoffan. Först och främst professor Para Neureuter. Överläkare med överkroppen som specialitet. Du har både egen praktik och teori efter vad jag förstår. Ja, och egen fysik och plastik också. Och egen lägenhet. Ja. Välkommen. Tack. Sedan har vi sopaskådisen Cecilia Floskler som spelat läkare i de flesta stora sjukhussopaserierna. Vita lögner, röda hund, gula feber och svarta Peter. Välkommen. Tack. Men du glömde vita lögner, röda hund och gula feber. Nej, det sa jag allt. Alltså då satt jag kanske och tänkte på något annat då kanske. Ja, det gjorde du nog. Till sist har vi make-up-artisten Lill Apabo som kanske inte har någon större kompetens på området. Men du har varit mycket sjuk och tycker om att vara med i tv, så du är också mycket välkommen. Tack! Vad säger ni? Offentlig eller privat sjukvård? Hur ska vi ha det? Självklart ska vi ha privat sjukvård. Varför det? Ja, men hallå! Om jag opererar mina bröst så vill jag ju inte göra det offentligt. Du, Cecilia, var ju man förut men har opererat dig. Gjorde du det privat eller offentligt? Jag har inte opererat mig, jag har bara klätt ut mig. Alltså. Du är för privat sjukvård? Det vet jag inte om jag vet vad det betyder, men det är jag, det vet jag. Är det inte orättvist att de som har mer pengar får bättre vård? Nej, men varför skulle det vara orättvist? Vem som helst kan ju bli sjuk. Ja, men att bli sjuk är ju en privat angelägenhet. Och då ska väl sjukvården också vara privat, tycker jag personligen. Ursäkta mig. Ja, det håller jag verkligen med dig. Man måste ju få välja själv, eller hur? Välja vad då? Vad man vill lägga sina pengar på. Det måste ju finnas en valfrihet. Ingen vill väl vara sjuk? Nej, då får man väl prioritera. Vad då? Att vara frisk. Menar ni att man måste betala pengar när man blir sjuk? Ja, betalar man får man bättre vård. I vita lögner får man pengar när man är sjuk. Där får de som spelar patienter lika mycket som vi läkare. Men hallå, det är väl klart att sjukvården måste vara privat. Hör här, om jag exempelvis ska förstora mina bröst. Ja, nu är ju inte det någon sjukdom direkt. Ursäkta mig. Så går ju inte jag till vårdcentralen och tar en nummerlapp och sitter där och väntar. Det där är väl ingen sjukdom. Och kommer in till läkaren där och säger: hallå, jag vill förstora mina bröst. Ja, nu är ju inte det någon sjukdom. För vet ni vad han säger då? Det där är ingen sjukdom. Ja, precis det sa han. Precis så sa han. Det sa han. Och det vet inte han. Det bestämmer inte han. Det bestämmer väl jag om jag är sjuk eller frisk, eller hur? Ursäkta mig. Alltså, om du frågar mig. Ja, men det gör jag inte. Nu blir jag arg faktiskt. Ja, vad hjälper det, tror du? Där måste vi nog sätta streck i den här debatten, tror jag. Många synpunkter. Men det verkar som om alla här i panelen är för privat sjukvård. Samtidigt verkar de ju inte ha en aning om vad de pratar om. Man kan alltså sammanfatta det så att de som vill ha privat sjukvård har ingen aning om vad de pratar om.